Hoppsan, och här uppstår det ett jätteläge helt plötsligt för Michael Cargo. Oj, oj, oj. Alasbahi, marokkanen, med en lång boll in i straffområdet. Och här då, ja, inte långt borta att Sergo Chab kan... Railaxo, ett bra inlägg. Och ja, det är Chab som får... Lyckades ju inte hålla sig kvar då. Här ska vi se, här kan det bli någonting riktigt intressant. Ja, det blir inte riktigt det, tror jag. Det var nog lite längre än en minut som... Situationen i straffområdet. Ska vi se här då, kan man hitta på någonting här sista ordinarie minuten då då? In i straffsnätet, inåt bakåt, men undan rensat. Ja, det var länge sedan vi hade någonting. Åh, oh, alltså passningen är väldigt snål från Sergo Chab som vinner tillbaka bollen. Och ut på högerkanten till Masangane och skott. Ja. Niklasson Johansson. Rabet. Inlägget är riktigt bra och helt plötsligt så är det mål. Helt plötsligt så är det mål. En riktigt fint inlägg också, och det är inte långt borta att Nordic kan slänga ut till Ösen. Ösen tar sig förbi, snett inåt bakåt till Masangani. Masangani hittar skottläge, men det är räddning. Det är räddning. Kommer skottet! Tyvärr hörde jag inte vem som kom in. Här kommer så friläge för att avgöra matchen. Nej! Så blir det inte. Jättelåle för dessutom alltså. Vi har en man mindre. Vad händer då? Här kommer kanske läget. Med det så är det ju... Som jag var oerhört nöjda, och det är ju så oerhört nära. Och där är det slut också. Och jag trodde ju verkligen att Sherbal Ceylan där nickade in den här.